er och välkomna till en ny video. Jag har haft en skitdålig dag idag. Och jag visste så här att jag har en video jag måste filma. Men jag känner mig nere, jag måste duscha, jag måste fixa mig för att filma. Och sen så bara, oj. Då fick jag liksom den insikten att varför ska jag behöva vänta på att mitt hår ska torka för att jag ska fixa mig, sminka mig och allt det här för att filma den här videon. Jag kan lika gärna ta och ställa mig här på en gång i mina pyjamas och filma den här videon. Liksom Lisa 01J brydde sig inte om ifall hon hade precis kommit ut ur duschen för att filma sina videos. Varför ska man behöva ta allting på så himla stort allvar egentligen? Visst, YouTube är mitt jobb, men det är också bara en hobby. Så som Lisa 01J bara köpte glass och testade glassen för att det var så himla kul. Och det var ingenting mer bakom det. Och hon behövde inte fixa sig tonvis för att filma den här videon. Och hon behövde inte städa sitt rum för att göra det heller. Idag ska jag helt enkelt ta och prova alla nya glassnyheter för 2020. Jag är så taggad för att det här är en video som jag har gjort alltså så länge jag kan minnas. Alltså jag vet inte när jag började med det här. Men jag tycker bara att det är en så himla kul grej. Och jag alltså är ju en sån person som älskar glass i alla dess sorter, eller vad man ska säga. Jag är liksom genuint nyfiken på vad det finns för nya glassar och jag vill ju prova dem inför typ sommaren om det finns någon som man kan verkligen rekommendera folk eller någon man ska akta sig för och sådär. Så att jag har då, som ni såg i förra videon, varit iväg och letat upp massa glassar. Och det var väldigt svårt att hitta dem i matbutiker, så där gav jag upp på att kolla. Så vi åkte till typ sådana här tobakbutiker och mackar och där fanns många. Jag har tagit ut några i taget så att de inte smälter och sen så tänker jag att ja, det kommer bli lite huller om buller med märkena, men jag pallar inte göra märkesordning, alltså vem bryr sig, det här är bara skoj. Så, vi sätter väl igång med den första och det är Lion. Jo, det är King Size den här. Detta är från Nestle. Hur säger man det märket? Nestle. Inte det de som gör typ, vad heter det, frukostflingor. Jag vet inte om Lion-glassen har funnits innan. Jag har heller inte ätit den i en bar, för visst finns den i en bar? Jag har inte så bra koll, men den ska vara stor. Och ja, det är typ en hel måltid. Här snackar vi en rejäl glass alltså. Mm, vad sjutton är det som är runt omkring? Det är typ flingor på den. De som är runt omkring eller någonting. Det är så som, alltså puffar. Mm. Men den var god. Jag tror att det är både choklad och vaniljglass. Ja, ah, nej men vänta, det ska vara en kräm i också. Ja, det är kul. Vad får den här? En trea. Om vi ska vara såna. För att man är lite tråkig, känner inte att det är något så här wow-faktor. En trea. Men den är god. Next up. Den här är jag så taggad på. Men just den här. Den här var nog inte ny för det här året. Jag tror att den var ny för förra året. Men jag fick aldrig chansen att prova den. Och det är flera glassar som är så i det här testet. Att det var för förra året. För jag hittade dem aldrig. Och detta är från Sia. Och det är Unicorn. Och det låter så gott. Jag älskar ju såna här grejer. Min godissmak. Det är verkligen så här fluffigt, socker, färgglatt. Och det här är då gräddglass med blåbär och hallonsmak. Och hallonrippel. Ja, jag antar att det är lite kladd i mitten. Åh, jag trodde den skulle vara större. Jag blev lite så här förvånad. Jag trodde verkligen att det här skulle vara så mycket så här större. Men lite besviken. Det känns väldigt tillgjort med smakerna. Nej, men det här är väl typ en engångsföreteelse. Visst, den är god. Får väl en 2,5 då, men smakerna är väl lite halvdana, alltså därför får den en 2,5. Nästa har vi Solero. Och jag älskar Solero-glassarna. Jag tycker alltid att de är skitbra. Och det här är en ny smak och det är mango. Och de här glassarna är ju veganska. Så det är skitnice. Gäller också att jag öppnar dem på ett bra sätt så att jag kan lägga ner dem i frysen igen sen. Carl är inte hemma, han är iväg och jobbar. Alltså jag kan äta hur mycket glass jag vill. Uff, vilken bra kväll jag kommer ha. Jag ska kolla på The Vampire Diaries. Jag kollar ju om, jag är på i slutet av säsong 2 är jag nu. Den här är en sån glass, jag tror att man ska låta den smälta lite så att den får liksom sin actual konsistens. För den är inte en isglass, men det är inte en mjukglass heller. Alltså de är så bra de här glassarna. Det är 65% frukt. Så att den här verkligen smakar ju mango. Den smakar liksom the actual fruit. Medan den sidaglassen var lite så här. Den smakar typ artificial. Så att tillgjort.
en femma. 100% en femma. Den här kan jag verkligen tänka mig köpa på sommaren för att svalka liksom. Uff, vad den var bra. Så nästa är från ett märke. Vilket märke är det? Det är Triumfglass, men det är farbror Arnes... jag kan inte uttala det. Farbror Arnes kladdkaka. Låter ju hur gott som helst. Älskar kladdkaka. Det står läcker chokladglass med kraftig kärna av choklad doppad i krispig mjölkchoklad. Japp, det är verkligen en chokladbomb. Generellt så tycker jag typ inte att såna här glassar är jätteroliga. Jag köper typ aldrig såna. Men det är kul att testa. Ja, han höll va. Ja, men den är god. Liksom en riktig chokladbomb. Men jag förstår inte vad kladdkaka kommer in i bilden. För den smakar inte kladdkaka. Den smakar bara verkligen jättemycket choklad. Ja, nej, men den får en 1,5-2 typ. Jag kommer aldrig köpa den här igen. Från GB Cornetto. Det är salted caramel. Och det är double flavor waffle. Så det är både caramel och vanilla. Såna här surglassar gillar jag. För de är liksom inte för mycket. Liksom. De är bara bra. Men här har vi den. Jag vet inte vad det är för bollar på den. Också såna här puffar. Har det blivit en grej med puffar? Ja, de är salta. Aha, märkligt. Jag har aldrig varit sån här tokbesatt av salted caramel. Och hjälp, det var lite konstigt detta. Alltså, den är ju salt, glassen. Det är så weird. Det smakar liksom salt. Nej, det här tycker inte jag om. Man här får en etta av mig. Nej. Den här jag taggar på, även för inte jag gillar lakris, men jag tycker den ser så himla kul ut. Och detta är från Sia och det är en glassbåt i hallon och saltlakris. Hur kul? Titta, den är svart. Fy vad sjukt. Jag vill ta väl bara ett bett, tänker jag. Jag är rädd, jag gillar inte lakris. Jag tror att det är saltlakris, va? Ja, det stod ju för mig. Ja, okej. Åh, fy. Det kommer som en bomb. Nej. Usch, vart är min saft? Nej. Vänta. Avbryt. Åh, fy. Vad den här smakar mycket. Då har de i alla fall gjort sitt jobb bra med smakerna. Ett nytt försök med några andra. Vi tar Magnum. Älskar Magnum med vitchoklad och hallon. Eller är det jordgubb? Visst är det jordgubb? Ja, men det här är i alla fall Collection Ruby. Vit chokladglass, hallonsås och chokladöverdrag. Här har vi den. Men vad är det för smak? Hallon. Vi svarar hallon. Mm. Chokladen, den har någon sån här märklig smak till sig, något fruktigt, hallon antar jag. Glassen är vit choklad och sen ska det vara raspberry swirly också, lite kladd. Nej, men den är god. Får en trea. För jag skulle inte köpa den igen. För den enda av Magnum som jag liksom kontinuerligt kan köpa, det är ju den vit choklad jordgubb. Den är ju svårslagen liksom. Det här är också en glass från förra året som jag inte hittade. Och det är Kinder Bueno, säger man det så? Ice cream. Har ni sett på det här eller? Får dock lite trypofobia alltså. Okej, det är choklad där uppe. Jo, men nu. Den är god. Jag gillar den. Från fyra. Nu har vi Sida. Och detta är gräddglass med smultron och jordgubbssylt. Och sen så är den doppad i vit choklad. Så gott. Nämen. Jag är så impad av den här. Nej. Alltså den här smakar verkligen smultron. Jag trodde liksom att det skulle vara typ prick, magnum, jordgubb. För det är jordgubb i det här också. Men den har verkligen en annan smak. Och den är så accurate i smaken. Smakar exakt som smultron.
Åh, det här, den här kan jag liksom tänka mig att köpa ärligt igen. En femma rakt av. 4 kandidater kvar för det här testet. Nästa är också Sia. Och det här är, ja, den är vegansk. Det är salt, karamell och kokos. Den här. Oj, jävla mörkt den ser ut. Det är riktigt mörk choklad, va? För det gillar inte jag. Och han, jo. Men hej du, nej. Jag kommer inte ens fortsätta. Okej, den har verkligen jättemycket så här att den är laktosfri, mjölkfri, sojafri, vegansk. Ja, det är ju bra, men den smakar ju inte gott. Nej, den får en etta. Jag vill inte ens fortsätta smaka igen. Next up, det här är ju en hype, för den fanns, jag tror att den fanns när jag var liten, men den försvann väldigt fort, vet jag, när jag var liten. Men det finns ju de som har vuxit upp med den här, och det är igloglassen som är tillbaka. Hur nice som helst, man får 2 pingglassar i en, klagar inte. Här har vi den. Till er småttingar som inte sett en sån här tidigare. Man ska göra så här. Oh, japp. Nej. Det oh, ja. Inte riktigt så. Okej. När jag skulle gjort så, så skulle hela den där biten följt med. Men det gjorde den inte. Så vi får ta den här. Det här är exakt den glassen man tog med. Såna pingglassar, kola och jordgubb. När man fyllde år. Ni vet, en sån fyrkantig låda med typ ett monster på. Vet ni vilka jag menar? Men den är sjukt god. Sjukt himla god. Mitt hår håller på att börja torka, det är bra. Näst sist den här. Alltså jag är så taggad på den här. Återigen så här med färgglatt. Älskar färgglatt. Och det här är Cornetto Mermaid. Alltså hur trevligt låter inte det? Alltså struten är rosa. Alltså titta på den här glassen. Vad är det här som är där på? Ja, de var otäcka. Vi smakar. Undrar vad det är för smak. Den är jättefruktig. God. Fast lite så här artificial den här man. Tyvärr. Den har typ någon hallonklägg. Alltså den var ju verkligen så jag förväntade mig den. Att den är väldigt så här artificial i smaken. Men den var god, en rolig upplevelse. Ja, den får väl en 3. Sista glassen då för den här videon. Detta är från Triumph Glass och det är skruven fast i kola smak. Oj. Alltså de här är bästa att äta verkligen. Men alltså det här, det är en sån himla legendarisk. Okej. Har de inte varit större? Varför minns jag dem som så mycket större? Det här känns verkligen som ett vapen, ärligt talat. Men skitgod. Nu har jag testat alla glassarna. Och ja, vad är mitt slutgiltiga utlåtande? Alltså de jag verkligen kommer ta med mig från den här videon. Det är den där Sia smultronglassen med vit choklad. Och de kola isglassarna. Bra att komma ihåg till sommar. Och Soleron. Alltså de är så himla bra. Det här var glasstestet för 2020. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!